Det här är Tegera Arena, det är Leksand Dalarna. Där Leksands IF spelar kvartsfinal för första gången på 21 år med publik. Mantas Armalis kommer vakta kassen för Leksand. Och frågan är om man kan stå emot. De tittar på galningarna i Tegera. Sittplatspubliken står upp, vissa hoppar. Och matchen har precis börjat. Välkomna till kvartsfinal 3. Det är powerplay man lägger göra mål, men det är bra att få lite äga lite puck. Vi får vi lägga in alla! In alla gör mål! Det är den spelare som gjort allra flest för Frölunda. Han har gjort flest mål i powerplay. Första målchansen. 1-0, hej och hå, Challe Berglund. Oj, oj, oj. Ja, det gick fort. Här tappar man in alla. Han får fri lejd rakt in i det omtalade slottet framför... En till Erik till Elvenäs. Elvenäs lyfter in den och det kommer en Zachrisson volley. Hetaste chansen för Leksand så här långt. Från till ett riktigt bra avslut. Bra Lasse Johansson. Lindahl, passningen är bra. Få tillbaks där. Vilket härligt lir. Klapp, klapp och så skott. Zachrisson, trafik framför. Han vinner den här, Pontus Johansson. Pontus Johansson, och tittar den! Jesus Armalis! Elvenes med snabbt avslut. Och Lasse Johansson får då en bra start på den andra perioden. In alla. Och så Johansson med de långa dragningarna. Han spelar med ett helt annat självförtroende nu. Tömmernäs, Pontus Johansson i mål! I mål! Effektivitet var ordet! Pontus Johansson, självförtroende var ett annat faktum. Han nitar upp den i taket och säger pang bom. Ja, det är enormt tungt för Leksandspelarna här, men det är som jag säger då. Den pucken går fram och Leksand fyller på och den passar in strålande! Och som sagt, där står nummer ett, Lasse Johansson. Ja, det är sinnesom skönt självförtroende, Lasse Johansson. Han ser så iskall ut på det här friläget. Kan ta emot Lindholm som kommer med fullt. Titta här, Keito! Och Lasse Johansson med en snabb förflyktning ner till Erik-skjuten. Bra Leksands läge. Och så är det väldigt mycket trafik, det kommer en retur! Han räddar den också. Han räddar den också. Ja, var ju väl positionerad. Lang, vad kan Lang göra? Lang lägger den. Och så när studsar den på Folino in. Men de väntar och tittar. En tappad puck och här kommer Roma i ett gyllene läge för 3-0. Med Roma. Leksand spelar hinner dit. Här kommer Folino, då blir det spelvändning! Tappar puck, Lang kör, Lang kör, Lang går, Lang är fri! Lasse Johansson, där det blir straffslag! Det är straffslag där Lang sätter fart! Här kommer Peter Cehlárik mot Lasse Johansson. Cehlárik! Lasse Johansson! Iskall. Snabbt om att spela just nu. Oj, här kommer Rohoma. Och där är Friberg! Nödvändig räddning, Mantas Armalis. 9 minuter blank kvar. Ja, den tredje. En misslyckad passning. Och här är det 2-3 mot en. Och innan räddning. Mantas Armalis inne med den förflyttningen. Elvenäs. Elvenäs, den passningen är bra. Oj! Där kom den. Helt otroligt vilket avslut från Anton Johansson. Vad var det som slog ner? Ja, det var en blixt från klar himmel kan jag säga. Därför att de sista 10 minuterna har inte Leksand fått på ett skott mot mål. Men när det väl skedde här nu i... 5 poäng. Här kommer nästa. Cehlárik skjuter! Där är Lasse Johansson! Han vinner matchen! Nej, det gör det inte än. För det kan vara en sekund kvar. En sekund kvar. Han vinner matchen tänkte jag säga. För 0, ja, nästan en sekund. Matchen är över. Frölunda återtagit hemmaplansfördelen. Leder 2-1 i matcher.